om Viktor Wettergren. Mot Måns Parsjö Tegnér. Wettergren. Parsjö Tegnér räddar. I Falun. Mot Parsjö Tegnér. Och Parsjö Tegnér klarar. Johansson tappar lite kontrollen på den bollen. Varit i Dalen sedan 2006. Kronberg klarar den. Ett. Emil Nilsen. Nilsen lyckas inte överlista Parsjö Tegnér som är 100%ig. Han sätter den. Emil Wiklund. Rasmus Enström. Mot Parsjö Tegnér. Och han klarar den, Parsjö Tegnér.